Tack så mycket. Jättekul att vara här. Lite pirrigt. Jag kan säga att vi har gjort en studie kring det här med en grön omställning och gjort en fallstudie över just livsmedelsindustrin. Men just de här naturvetenskapliga komponenterna, de har vi inte så bra koll på, utan vi tittar på det här utifrån mer ett grönt omställningsperspektiv som tillväxtanalys gör. Men jag ska berätta om vårt uppdrag och studie, och det blir spännande att ta lite frågor och höra hur ni tänker också. Och det här är ju ett ämne som är väldigt aktuellt idag. Jag pratade med några här utanför att regeringen arbetar ju just nu med en ny livsmedelsstrategi. Och den här studien har ju varit en input till den, men jag vet att de har mängder av material att ta ställning till, och det är väldigt spännande att se vad de kommer att leverera i vår här. Och jag förstår att ni också har bidragit till det arbetet. Så vi jobbar ju då ganska policyrelevant, men vi jobbar rätt forskningslikt ändå, fast vi inte då publicerar oss vetenskapligt utan lämnar rapporter till regeringen. Men vi jobbar väldigt ofta med att upphandla forskare på olika ställen och som bidrar i våra studier. Ja, vi har då haft ett treårigt uppdrag från regeringen att titta på begreppet grön omställning. Och det är ju så att ska vi nå både klimat- och miljömål och ha en god ekonomisk utveckling, så krävs det helt enkelt att vi har en grön omställning av näringslivet. Att vi har ett näringsliv som går i en hållbar riktning. Och då är frågan, hur ser det ut på den fronten? Först då två begreppsdefinitioner, hur vi arbetar med de här begreppen. Grön strukturomvandling, det var ju det som var uppdraget. Och det är helt enkelt att vi får en komposition av näringslivet som innebär att det blir mindre negativa externa effekter, det vill säga mindre koldioxidutsläpp eller växthusgaser, mindre annan miljö negativa effekter på miljön. Det vill säga att sådana sektorer som är grönare, de växer, medan de som är mer nedsmutsande då, minskar i omfattning. Det är en grön strukturomvandling. Sen har vi då ett begrepp som används mycket, och det är grön tillväxt. Och i vårt definition av det så är det då en tillväxt i förädlingsvärden, men där vi då har minskande negativa externa effekter i absoluta tal mätt. Så att vi minskar miljöeffekten men har ändå en positiv förädlingsvärdesutveckling. Ja, så att jag kommer berätta lite grann om det stora projektet först. När det gäller den grön strukturomvandling, för livsmedelsindustrin var ju bara en av flera fallstudier som vi gjorde. Och det första vi kan, en övergripande slutsats är att vi inte har en, tangentens riktning är inte grön när det gäller den här gröna omställningen. Utan faktiskt så är det så, nu är vi som forskare nästan, att vi tittar på lite historiska data, för det är där vi har information då. Så det här är en utveckling från 93 när vi började ha en klimatpolitik där vi införde vår koldioxidskatt. Det är därifrån som det hände någonting på det klimatpolitiska området. Och under den perioden så har faktiskt näringslivet ökat sina utsläpp i absoluta tal mätt, medans hushållens utsläpp har minskat. Och det handlar väldigt mycket om uppvärmningssidan, bostäderna som har med fjärrvärme och annat som har minskat utsläppen. Men näringslivet går inte i rätt riktning ännu. Och under den här perioden då, 1993-2008, så är det faktiskt bara 20% av sektorerna som har haft en grön tillväxt. Och deras andel av BNP har minskat under den här perioden, inte ökat. Och deras andel av koldioxidutsläppen också. Vi har en så kallad svart gruppering. Det innebär att det är sektorer som har en negativ
ekonomisk utveckling men ändå ökar sina utsläpp. Men sen har vi då den stora gruppen sektorer, och det är de som har en, där det finns en korrelation mellan förbättrade förädlingsvärden och ökade utsläpp. Så att det, vi har inte jättemycket grön tillväxt ännu. Och vad beror det då på? Jo, då tittade vi och gjorde en inventering av det klimatpolitiska ramverket. Det vill säga, vad finns det för, hur ser incitamentstrukturen ut? Och den övergripande slutsatsen där är, Sverige har ju som mål att arbeta med kostnadseffektiva styrmedel. Det vill säga koldioxidskatt till exempel. Som där man får samma pris på utsläppen inom alla sektorer. Men det här klimatpolitiska ramverket är varken kostnadseffektivt och det är inte heller särskilt verksamt. Och att det inte är verksamt, det kan vi ju se att vi inte har en grön tillväxt. Och att utsläppen fortsätter att öka. Så här ser det ut när vi gjorde vår inventering. Vi har koldioxidskatt och energiskatt ger hyfsat med intäkter. Sen har vi då en del skatteutgifter, och det är att man gör skattenedsättningar för sånt som vi vill gynna, till exempel biobränslen och annat då som är positivt. De skattenedsättningar som till exempel energiintensiv industri har av konkurrensskäl finns inte med i den här potten skatteutgifter där, utan de är plockade direkt från skatteinkomsterna som är lägre. Och sen har vi ganska lite då av sådana här direkta stöd av olika slag. Till exempel stöd till demoanläggningar, stöd till installation av solceller och sådant. Så bara för att få en liten proportion av intäkter och utgifter för klimatpolitiken. Den är en ganska stor inkomstkälla för tillfället. Och det jag sa inledningsvis, att vi har ingen kostnadseffektivitet, och det kan vi se här, för det är väldigt stora variationer när det gäller koldioxid, hur mycket koldioxidskatt olika sektorer betalar. Det brukar hävdas att Sverige har den högsta koldioxidskatten i världen och att vi har att det borde räcka, att vi inte behöver göra så mycket mer. Men det är bara i teorin. Vi har väldigt mycket undantag och nedsättningar, vilket gör att det är stora variationer, och det är inte kostnadseffektivt. Tittar vi också på vilket omvandlingstryck som den här skatterna innebär, så är det väldigt, väldigt lite. Vi ser här från 0 till 1,5% kanske av kostnaderna för ett företag utgör den här koldioxidskatten. Och det är då bara inom transportsektorn som det finns någon typ av omvandlingstryck av den här vårt viktigaste styrmedel. Och det här stämmer när vi, när vi arbetar med våra studier, så kan man säga att vi brukar triangulera. Dels så tittar vi på statistik. Dels gör vi litteraturöversikter eller konsulterar forskare som gör sådana åt oss. Och tittar, vad säger forskningen om läget för tillfället. Och dessutom så genomför vi intervjustudier, så vi pratar med dem i de berörda branscherna. Och i de studier vi har genomfört så har resultaten varit väldigt samstämmiga. Så vilket stödjer då de resultat vi kommer fram till. Tangentens riktning är inte grön, men det fanns ju några undantag. Och ett sådant är skogsindustrin. Det börjar dock betydligt längre bak i tiden. Men på 60-talet så var ju skogsindustrin, massa pappersindustrin, en av Sveriges mest nedsmutsande industrier. Och idag är de nästan hållbara i sin produktion, om vi bara tittar på själva industrins, hur den fungerar. Och vad är det som har hänt på vägen? Jo, det var framförallt då
miljölagstiftning som tillkom då i slutet av 60-talet och där man då gav individuella tillståndsprövningen som gjorde att man hade tydliga skallkrav på industrin att man får inte släppa ut dioxin och svart lut i havet, i vikar och hav. Och det har varit en väldigt framgångsrik period. Men ytterligare då, och det kan jag berätta mycket mer om, jag hinner inte det. Men en annan industri, vi ville ha någon annan verksamhet än skogsindustrin. Och då var det faktiskt att livsmedelsindustrin var en av de som inte alls lika kraftigt, men ändå hade haft en liten grön, lite grön tillväxt under den här perioden. Och vad är det då som har påverkat den här industrin som att gå mot i en hållbar riktning? Det var vad vi ville titta på. Och då vill vi titta både på styrmedel men också på andra faktorer. För ofta kan andra faktorer vara väl så viktiga. Först och främst då, vad är målet för regeringens livsmedelspolitik? Det här är den målsättning som gällde när vi genomförde den här studien. Och det var ju faktiskt den förra regeringens mål. Nu är den inte... Ja, det finns en uppdatering på regeringens hemsida, men den är väldigt lång text. Men det här är egentligen det som vi skulle i alla fall titta på relativt vårt uppdrag. Och det här låter ju bra. Produktionen ska vara miljömässigt, ekonomiskt och socialt hållbar och spegla konsumenternas krav. Så det kan man ju säga att det är det mål som vi ska utvärdera livsmedelspolitiken mot. Och hur går det egentligen med det här? Först och främst en liten avgränsning. Vi fick inte titta på primärproduktionen. Och det kanske är det ni kan allra mest om här. Och hade varit väl så intressant att få med. Men på den tiden så fanns ju inte primärproduktionen på näringsdepartementet. Utan på ett eget departement. Och vi... Så fungerar det. Så de bad oss att titta, skippa primärproduktionen och bara titta då på livsmedelstillverkning, handel och distribution. Och sen har vi inte heller tittat på slutanvändningen. Ja, trianguleringen, den här har jag varit inne på. Intervjustudier, forskningslitteraturöversikt och statistik. Och här har vi då en liten bild över livsmedelsindustrin som har då haft en grön tillväxt. Vi har förädlingsvärden och vi har koldioxidutsläppen. Och man kan se då att förädlingsvärden haft en liten positiv utveckling medan koldioxidutsläppen faktiskt har minskat. När det gäller handeln så har jag ingen statistik över den och det var väldigt svårt för där klumpar man ihop många olika verksamheter och det är svårt att plocka ut just livsmedel och få statistik på dess koldioxidutsläpp. Men däremot så kan man säga att livsmedelshandeln har haft en väldigt positiv ekonomisk utveckling under perioden. Det vet vi. Och att livsmedelshandeln har stärkt sin position i den här produktionskedjan. Och på livsmedelsindustrins bekostnad och framförallt på primärproduktionens bekostnad ur ett ekonomiskt perspektiv. Så att makten har förskjutits mot handelsledet väldigt mycket under den här perioden. Och det är lite intressant i sig att man brukar titta på konkurrenskraft. Ofta jämför man med andra handelsbranscher till exempel. Eller olika typer av företag i samma bransch. Men att titta just på det här ledet. Tycker jag egentligen att man skulle kunna gå vidare med och fundera över om det är bra att det ser ut som det gör. Ja, vad är det då för de viktigaste drivkrafterna för förändring överhuvudtaget? Och egentligen inte då i vilken riktning, för de här drar åt lite olika håll ur ett grönt hållbarhetsperspektiv. Och vi kan se då är ju att det under de senaste 50 åren har präglats av en mycket kraftig produktivitetsökning. Och det som absolut har haft betydelse under den här perioden är ju den tekniska utvecklingen och att vi har haft tillgång till billig energi. Och det har man använt då för att
mekanisera mycket av produktionen och har gett då enorma produktivitetsökningar. Sen har vi haft en globalisering och en strukturomvandling som innebär att vi har inom livsmedelsindustrisidan är det väldigt få företag som dominerar. Något som ju ni har full koll på förstås, men utifrån ett de flesta så tycker de att nej, men det finns ju så jättemånga producenter, men som ni vet så är det väldigt få som står bakom de här märkena man ser i handeln. Och vilket gör att man har en stark maktkoncentration också. Den här produktivitetsökningen har enligt forskningslitteraturen inneburit en hel del kostnader också i form av negativa externa effekter. Koldioxidutsläppen, ökad vattenkonsumtion, minskad biodiversitet och så vidare. Och det här är också sånt som ni säkert känner till väldigt väl. Behöver inte gå in på. Och vi har en klimatförändringen är redan här och innebär att man har stora effekter i form av torka och översvämning och så vidare på en global nivå. Och hur det ser ut just i Sverige vet jag däremot inte inom den här sektorn. Och det har lett också till att vi har en ökning när det gäller prisbilden. Alltså väldigt volatila råvarupriser under senare år. Och på konsumtionssidan så finns det en förtroendekris. De här matskandalerna har påverkat konsumenternas tilltro till livsmedelsindustrin. Och det har faktiskt ganska intressanta konsekvenser. Jag återkommer till det. Och då, när det gäller de klimatpolitiska styrmedlen, när man är ute och pratar med branschen, livsmedelsindustrin och handeln, så säger de att klimatpolitiska styrmedlen är ingenting som vi funderar över eller som påverkar oss direkt. Ytterst marginellt. Så att det är andra faktorer som har betydligt större betydelse. Både energi- och koldioxidskatt och så vidare. Det finns en del styrmedel som påverkar just lokalers energieffektivitet och sånt där. Som man åtgärdar men som inte är viktiga enligt företagen. Om vi tittar över en lite längre period och ser lite trender så visar litteraturen då att från 45 och framåt mot 80 så hade man väldigt mycket fokus då att man hade en incitament för att öka produktionen. Och sen blev ju resultatet överproduktion i vissa områden. Vilket innebär att man från 80 till 2008 har då regleringarna snarare präglats av avreglering och frihandels. Och det som vi har idag, det är ju då ett nya utmaning i form av hållbarhet. Och där vi ser lite försök till regleringar i den riktningen. Men som ännu inte är särskilt kraftfulla. Och det man ändå har gjort då. Hur har man agerat då på de här drivkrafterna? Ja, energieffektiviseringar. Framförallt distributionen försöker man effektivisera. Och även byta bränslen i. Sånt som faktiskt har haft inverkan. Det är ändrade kylmedium som är ganska viktig. Och får ganska stor effekt. Enkla åtgärder som lock på frysar som man har sett som är nu standard har haft ganska stor betydelse för energieffektivisering. Men det är alltså inga så här riktiga tekniksprång inom industrin och handeln på det här området. Och många aktörer säger också att det är brist på kompetens också. Till exempel hur utformar man en handelslokal så att den blir riktigt effektiv. De som har försökt, de säger att det finns inte kompetens att hjälpa oss med det. Avfallssortering, där klagar man på att det är väldigt olika förutsättningar i olika kommuner och så. Övergripande slutsatser.
det är att vi har en väldigt tudelad utveckling. Vi har många drivkrafter som pekar i en icke-hållbar riktning. Det är framförallt lågpriskonkurrens, ohållbara globala spelregler. De aktörer som vill vidta åtgärder, de tycker att det finns en stor så kallad politikrisk eller teknikrisk. Det vill säga att vågar jag investera i de här hållbarare produkterna, kommer det här, den här subventionen till exempel att ligga kvar och så vidare. Vad händer? Vi har fragmenterad global värdekedja, det vill säga att man håller inte hela sin produktion, utan den består ju av små komponenter som man köper in från många olika ställen, och det är väldigt svårt att hålla koll och vara transparent och också mot kund om vad är det vi säljer för någonting. Och ha koll bakåt i tiden. Jag har varit på seminarium med handeln, och där de säger att det är nästan omöjligt för oss att hålla koll på alla våra underleverantörer. Och så kan det ju definitivt vara. Men det är ju också en utveckling man har gått mot, att man har fragmenterat upp det här. Och nu så måste man då välja, se hur kan man åtgärda det här. Ja, mycket styrberoende, det vill säga att man har investerat i en viss typ av produktionsapparat och leveransstruktur. Och det är svårt att ändra sig helt enkelt. Sen har vi också det som det pratas om ganska mycket och som man kan hoppas på mycket. Det är en hållbar trend. Och det som är ändå väldigt hoppingivande tycker jag, det är att hållbarhet som... När jag började som analytiker på ITP, som var föregångaren tillväxtanalys, då tyckte man det med hållbarhetsfrågor, det var någonting inte jätteviktigt, utan mjuk fråga som man inte behöver ta så seriöst. Men idag är hållbarhetsnormen stark. Alla vill associera sig med hållbarhetsfrågor. Företag, etc. Behoven om... Man inser att det här är en ohållbar utveckling och att vi måste ändra oss. Och det finns en stark vilja att vara en del av lösningen på alla nivåer. Från stora koncerner och företagsledning till rubbet helt enkelt. Och de driver då på, men man har då liksom, det är mycket som hindrar på den här sidan, som gör att man inte kan realisera det man vill här borta. Och IT är en sån här möjliggörare som gör att man har, att i alla fall från ett konsumentledsida, så finns det möjligheter idag på ett helt annat sätt att välja om man nu vill. Intresset för lokal och ekologisk mat har ökat. Och väldigt många konsumenter vill konsumera hållbart. Och idag med hjälp av IT så kan man koppla upp sig till lokala bönder och producenter som man vet då är hållbara. Och den där tillitskrisen, den är på vänster sida här. Och det finns flera företag som menar att det är det som gör att de har möjlighet att bedriva sin verksamhet som är då relativt småskalig och hållbar. Det är att folk litar inte på de stora producenterna här borta, utan går till. Och det är också en förklaring till att man vill handla lokalt. Även om den inte är ekologiskt certifierad till exempel, så väljer man den på grund av transparensen. Man vet vem det är. Det är en mindre anonym, inte så anonym producent. Och det visar sig också i ökat återtag av till exempel köttlådor. Här borta, det är svårt att konkurrera med hållbara produkter i en kontext som präglas av lågpriskonkurrens. Och ska man då få ut ett mervärde om man är en producent, så kapar man handelsledet till exempel och säljer direkt till kund. Och det är något som har ökat rätt så kraftigt de senaste åren. Att köttproducenter säljer själva direkt till kunder.
Ja, sen har man då en världsmarknadspriser på insatsvaror. Det är en långsiktig trend som man tror att man måste anpassa sig till. Och som också kan ha påverkan att man vill arbeta. Ja, övergripande trender här med globalisering, frihandel har ökat konkurrensen. Är det väldigt många som menar. Och då är frågan om det är någonting som bidrar till en hållbarare produktion eller inte. Och det kan man säga att det är ett vägval. Antingen så väljer man då att konkurrera på pris eller så nischar man sig på med hållbara produkter. Så det kan påverka i båda riktningarna. Den gröna pilen borde vara betydligt mindre kanske. Det är ju en väldigt liten andel som är riktigt hållbar. Jaha, här var från en annan. Det här är någonting som vi har funderat lite grann på. Inom ekonomi så pratar man ju om stated or revealed preference. Det vill säga många konsumenter. Och det är också något som kommer igen när vi pratar med livsmedelsindustrin och med handeln. Ja, konsumenterna vill handla ekologiskt och lågpris. Men de gör ju inte det. Så vi kan ju inte ha den typen av produkter i vårt sortiment. Och det finns de ekonomer som menar att ja, men det där är liksom stated preference, det vill säga det man säger att man vill vara, den där hållbara etiska konsumenten. Det är någonting som, ja, det är bara yta. Egentligen så värdesätter man mer ett lågt pris. Man kan också se det på ett annat sätt, det vill säga att det man vill vara, det kan man inte vara på grund av att det är mycket som händer på vägen. Och det är ju både medvetet och omedvetna hinder på vägen att realisera det man vill vara. Och handeln och producenterna, de gör ju allt för att vinna konkurrensen om kunderna. Och man designar en livsmedelshandel till exempel så att man styr ju dem. Man är ju helt enkelt inte påverkad, opåverkad när man kommer dit. Det finns mycket som händer på vägen. Det är reklam, det är stress, det är som sagt plånboken. Och alla de här sakerna tillsammans gör då att man får ett annat utfall. Och där finns det ju då kanske så att man skulle kunna hjälpa konsumenter att vara de konsumenter som de vill vara. Och det finns en del då affärsmodeller som bygger på att man beställer till exempel det man ska konsumera som livsmedelsvägen långt i förväg. Hemma vid köksbordet i lugn och ro så bestämmer vad vill vi äta för kött. Man prenumererar kanske på ägg och kött och olika produkter. Och då tas de besluten i en annan kontext än när man står i snabbköpet. Sånt kan påverka. Så här tycker jag det finns ganska mycket intressant forskning att studera. För just att en av våra, de vi intervjuade, var just ett sånt här litet företag som med hjälp av IT kopplar upp kunder direkt till producenter i lokalt. Och de menar att han hade inget direkt, eller de som driver det här företag, de vill ju att det ska vara hållbar produktion, men deras själva idé var just att om man ökar transparensen, ökar kunskapen om vad det är man köper, då blir det automatiskt så att man väljer hållbarare och etisk produktion. Även om, ja. Så att det skulle helt enkelt vara ett sätt att implementera lite ekonomisk teori i praktiken. Ja, en övergripande slutsats vi drar från den här studien är att gårdagens framgångsfaktorer, det här med just in time, att en fragmenterad global värdekedja etc. etc. Maximal produktion med låga priser. Det är någonting som har varit en framgångsfaktor. Men
Idag utgör nästan alla de här framgångsfaktorerna utmaningar istället. Vi behöver kanske tänka om och tänka nytt. Lite vägar framåt då. I den här studien också, vi pratade ju med mängder av producenter och leverantörer. Och det man trycker på är att Sverige, man vill ju lågpriskonkurrera kanske, och man tycker kostnadslägen är problematiska. Men hur man än vrider och vänder sig så är Sveriges producenters komparativa fördelar inte lågprisproduktion. För även om man skulle sänka en hel del kostnader så är man fortfarande i ett högre kostnadsläge än alternativen. Så att Sveriges komparativa fördelar är snarare att nischa sig mot en hållbar, eller mot premiumprodukter i alla fall. Och där tänker vi att, eller slutsatsen är att en konsekvent politik för kvalitet och premiumprodukter skulle kunna bidra till både ökad lönsamhet och exportintäkter. Och även försäljningsvolymer. Och det innebär också att man går från den här chimära variationsrikedomen. För en sån kvalitetsinriktning innebär också att man anpassar produktionen efter de olika regionernas förutsättningar och specialiteter. Idag är det ett pris på mjölken oavsett var den kommer ifrån och vad det är för typ av mjölk ungefär. Inga stora skillnader. Samma med köttet, att det är egentligen bara priset man konkurrerar med. Medan i många länder så har man ju, pratar man inte om kött, nötkött eller griskött, utan man pratar om specifika typer av kött från olika regioner och så vidare. Ni känner ju också väl till det här. Och att det är också en sån här, svenska framgångsfaktorn har ju varit att ha säker livsmedelsproduktion och distribution och hög effektivitet. Och det har ju haft sina fördelar. Men ska vi gå mot en premiumproduktion idag så måste man ta vara på de lokala förutsättningar som finns och de specifika kvaliteter som finns och ta betalt för dem. Och om man tittar på andra länder i alla fall så finns det ju alltså förutsättningar att ta betalt, men man måste kommunicera de värden som finns då. Ja. Och ska vi ha en hållbar produktion så gäller det ju då också att ha en incitamentstruktur som innebär att vi arbetar mot det här målet, om nu regeringens politik är en hållbar produktion och konsumtion och som speglar konsumenternas önskemål. Så måste vi implementera den ekonomiska teorin. Det vill säga att vi får inte externalisera kostnader till samhället. Utan vi måste då producera på ett sätt. Och även om det blir dyrare så är det ju det rätta priset. Och det är det som ska gälla då. Hjälpa konsumenter realisera sina preferenser. Investera i en hållbar infrastruktur. Det är många som efterlyser just detta. Att ska vi kunna vara hållbara så måste vi kunna transportera grejer på ett hållbart sätt. Och då klarar man inte det som egen producent. Utan man måste samarbeta. Det måste finnas en infrastruktur. Till exempel många efterlyser tåg. Eller att det finns möjlighet att tanka förnyelsebara bränslen över hela Sverige och så vidare. Och det kräver en hel del samverkan. Både investeringar från stat men också samverkan mellan producenter. Och det är många som har initierat sådana arbeten. Vi skissade på lite olika vägval helt enkelt. Och det här är väldigt enkla samband, men om vi nu skulle ha som mål att ha en ekologiskt hållbar produktion. Nu är det här begreppet ekologiskt oerhört känsligt.
Och det får ni gärna, vill jag gärna höra vad ni tycker om. För vi tog inte någon som helst ställning i våran rapport. Vi har ju inte den naturvetenskapliga kompetensen helt enkelt. Utan den ska vara hållbar. Nu råkar det stå ekologiskt här. Men en hållbar produktion kan man, skulle kanske vara bättre att säga. Om den ska vara det och med höga djuretiska krav så måste vi då ha en... Då gäller det då att vi har en incitamentstruktur som verkligen styr mot detta. Och som är stringent och konsekvent genomförd. Och det kan då innebära eventuellt lite lägre kortsiktiga produktionsvolymer är vad vi har fått fram i våra intervjustudier, att få bli produktionen lite lägre men av högre kvalitet. Sen har jag sett studier att det behöver kanske inte vara så jättemycket lägre produktion, men ja, vad vet vi. Om däremot målet är att vi ska maximera den företagsekonomiska konkurrenskraften, ja, då handlar det om att vi istället ska avreglera och harmonisera med USA och EU och så vidare och ha bara minimikrav för säkerhet och miljö. Och då kan vi få kanske högre produktionsvolymer i vissa, inom vissa områden. Om vi tittar vidare här då på konkurrenskraften, den kommer i det första förslaget, eller det första vägvalet, den kommer ju då öka konkurrenskraften hos de som redan har den typen av produktion, de proaktiva företagen. Medan de som istället konkurrerar på en internationell marknad, givet att vi inte har några skyddstullar och annat, de kan då vinna på det andra förslaget. Regionalt så menade många av de vi intervjuade att vi skulle kunna få en mer varierad produktion baserad på lokala förutsättningar med ett stringent ramverk som trycker på för en hållbar produktion. Medans det andra alternativet kommer nog att koncentrera produktionen till vissa regioner där storskalig produktion är väldigt lönsam. Och så. Ja, det här med parallellmarknad. Det tyckte jag var jättespännande i studien. Att vi kom fram till att den här tillitsbristen som finns hos många konsumenter som gör att man då har börjat handla lokalt och på lokala marknader och koppla upp sig direkt till producenterna. Den gynnas av faktiskt en dålig statlig reglering där man då inte, ja, där man inte har kontroll över att den här produktionen är hållbar och etisk. Då vänder sig konsumenterna till den lokala marknaden och till dem de känner. Och vänder ryggen mot storproducenterna. Eller de normala handelskedjorna. Och då ökar den här parallellmarknaden. Men det är inte bra för genomsnittet. Utan det fanns i alla fall litteratur eller lite forskning som pekade på att i länder där man har lågt förtroende för livsmedelsproducenter, där har man en större parallellmarknad. Men genomsnittet miljömässigt och ekologiskt är lägre. Medan i länder som i Sverige där man har haft en hyfsat bra reglering och en ganska stor tilltro till de stora leverantörerna och det normala sättet att handla mat på. Där har man en ganska liten parallellmarknad. Parallellmarknaden är ju charmig, kanske kan man tycka. Men genomsnittet, om vi vill få en bättre produktion i genomsnitt, då är det inte bra med den här tudelningen av marknaden där man får då en, men det för den här den parallella marknaden, den som då siktar in sig på kvalitet och hållbarhet, den vänder sig till en väldigt liten grupp av människor och som ofta har möjlighet både tid och pengar att betala för dessa premiumprodukter. Medan majoriteten handlar då på där lågprisfokuset blir ännu större än vad det är
om man har en sammanhållen politik för det här. Det vi kan definitivt konstatera är att det här spåret leder inte till någon grön omställning. Medans det andra naturligtvis gör det då. Eller tror vi gör det. Om man tänker då vad det finns för möjligheter, hot och möjligheter, så är ändå slutsatsen i den här studien att det finns ganska mycket. Vi ligger ganska bra till i Sverige för att välja en premiuminriktning och en hållbar inriktning. Vi har rätt ren miljö och bra produktion idag som ligger alltså väl till och som inte är så kostsam att förbättra ytterligare lite grann och framförallt sälja in då brett. Men det kräver ju då att man, och vi har ett gott internationellt renommé som vi då skulle kunna förbättra ytterligare. Vi har tyvärr kan man kanske säga, men vi har en väldigt stark inkomstskillnadsökning globalt och vi har en stor mängd människor i världen som har höga inkomster som verkligen efterfrågar de här premiumprodukterna. Och om vi kunde visa att våra charkprodukter till exempel är betydligt renare och bättre på många olika sätt än de som idag säljs av Italien och Spanien till exempel. Där det finns ganska höga rester kvar av hormoner och annat om man använder antibiotika i hög utsträckning. Så skulle vi kunna sälja mer av våra hållbara produkter. Och långsiktigt så bidrar då en hållbarhet till ökade samhälleliga vinster. Medans avregleringar, då är det risken att även våra premiumproducenter drabbas av ett. Då är vi bara en lågprisproducent av bland andra. Och man får inte så mycket produktion kanske i norr och i vissa regioner. Och jag skulle ändå säga att politiken här inte är i samklang med konsumenters önskemål. Och på sikt så får vi höga samhälleliga kostnader av en ohållbar produktion. Och här har vi inte heller någon stark tillväxt av arbetstillfällen. Ja, det här var ju målet. Men huruvida vi arbetar konsekvent mot det här målet, på den frågan måste jag nog säga nej. Det finns varken, när vi intervjuade så visade det sig att varken de konventionella eller de ekologiska producenterna var nöjda med regeringens politik. Man känner att vi står inför ett vägval och man har inte valt väg. Så man har ju kvar de här djuretiska reglerna och det gillar inte en del av producenterna, eller de är i alla fall frustrerade över att de inte kan konkurrera med till exempel Danmark. Medan de som står för den ekologiska produktionen, de är inte heller nöjda för de känner att de inte gynnas. Så ingen är nöjd. Det är dags för en ny livsmedelsstrategi. Så på det sättet så är det är. Ja, och vår slutsats är att man står inför ett vägval. Att jag tror att det finns möjligheter att leverera bättre på det här målet. Ja, det var det. Tack.